Anders Svensson, det är sista matchen för året. Borta Standard Liège, sista matchen i Europa också för i år då. Hur tänker du nu? Det är väl egentligen som man tänkt de sista matcherna när vi inte haft så jättemycket att spela för. Att det är bra att bygga på någonting inför nästa år, inför framtiden. Visa sponsorer, hela föreningen, supportrar allihop att det finns någonting som kan bli väldigt bra här till nästa år och framöver. Så att, det är väl lite så man ser på de här matcherna. Att vi vill gå ut och visa att det finns någonting att bygga på inför nästa säsong. Att det kan bli ett riktigt bra Elfsborg här så småningom. Vi har väldigt många unga, duktiga spelare som jag hoppas får chansen här mot Standard Liège och visa att de ska tillhöra stommen i Elfsborg i många år framöver. Matchen hemma mot Standard var en väldigt bra genomförd match. Första halvlek pratade många om var kanske den bästa i Europaspelet. Hur minns du den matchen? Ja, jag skulle säga att första halvlek är väl kanske den bästa matchen, bästa fotbollen vi har presterat på några år här nästan. Och tyvärr har vi bara ett måls ledning. Vi kanske borde ha varit lite mer effektiva och haft åtminstone en 2-0 ledning. Tappar vi lite i andra halvlek, blir lite trötta, slarvar lite grann. De tar över lite mer och mer utan egentligen tycker jag skapar några jätteheta målchanser. Men de får en riktigt bra chans och då smäller de dit den och så är det 1-1 istället för att vi kunde få 3 poäng då. Men det fanns mycket i den matchen som såg väldigt, väldigt bra ut. Vad är det för ett lag om du förklarar dem? Ja, alltså det är ett helt okej fotbollslag med en del kvicka spelare på kanterna men framförallt framåt. Jag har egentligen dålig koll på dem. Jag tycker att vi neutraliserar dem väldigt, väldigt bra. Men jag förstått att det finns en hel del unga talanger. De här forwardsen som var ganska starka och kvicka. De relativt unga spelare och ett lag som gick otroligt bra i starten på sin liga men har väl tappat lite nu allt eftersom Europaspelet har kanske hämmat dem också lite grann med mycket matcher. Så att, men det är ett spännande och bra fotbollslag som det är kul att få mäta sig mot. Lång säsong har det varit också. Hur känns kroppen och träningarna och sånt där nu? Kroppen känns bra. Samtidigt är jag inte stigande stolen med att jag ser fram emot en semester. Det var länge sedan jag var ledig och vi hade väl 2 dagar kanske i somras då. Så att det har varit mycket matcher både här med Elfsborg och med landslaget under året så det ska bli skönt med en semester men skulle gärna vilja avsluta med en seger här mot Standard Liège.